Magnus Montelius, du har precis lett Sweco-seminarium om hur urbaniseringen ändrar förutsättningar för hållbarhet i stad respektive landsbygd kopplat till VA. Det här seminariet byggde på Sveriges nya geografi som är en rapport som Sweco tar fram, och det har även då kopplats till VA-utmaningarna. Vad är de stora dragen från seminariet? Hur kan du sammanfatta det? Ja, det vi kan se det är att de trender som finns i kommuner i stort, att urbaniseringen gör att de små blir mindre, de större blir större, bostadsbyggandet fördelas ojämnt, också försörjningskapaciteten blir allt mer ojämnt fördelad. Det har en stor påverkan på kommunernas möjlighet att tillhandahålla vatten- och avloppstjänster. Och de tendenser vi kan se när vi tittar på de mer specifikt tekniska delarna, de stämmer överens med de generella tendenser i samhället i stort. Så att kommunernas utmaningar blir också VAs utmaningar. Så vad skulle du sammanfatta punchlinesen från det här seminariet? Ja, det ena är att det kommer bli väldigt stora utmaningar för små kommuner. Och små kommuner kommer att få svårt att klara det här på egen hand. Samverkan är väldigt viktig. Samverkan är också viktigt för de stora kommunerna, för de kan oftast vara beroende av att de små runt omkring fungerar väl. Och vi hade en panel mot slutet med både politiker och tjänstemän där det fanns en ganska stor konsensus kring att det är så här det ser ut. Och det var från både söder till norr och i olika kapaciteter. Så att jag tror att branschen har landat där. Men nu behöver vi titta mer på hur vi verkligen går vidare och ser till att den här samverkan sker och att vi hittar bra finansieringar för de investeringar som behövs.